Då ska jag lämna över till Per Sonnvik som kommer inviga oss i naturvägledningens förlovade land och berätta och introducera den och om den uppgift som vi har inför imorgon. Så take it away, Per. Tack. Och tack för en fantastisk stretch. Det var både skönt och jag skulle säga att det var lite naturvägledning med där också. Ni fick lära oss om havstulpanerna. Nu ska vi ha en korta del här om naturvägledning och om hemuppgiften som ni jättegärna får göra till imorgon. Den är frivillig att göra, men ni får jättegärna göra den. Och sen imorgon så kommer vi ha gruppdiskussioner som återkopplat till den här hemuppgiften. Då ska vi se, då ska jag byta här. Då ska vi se, då måste jag flytta den. Där testar vi igen. Nu var det så där tjockigt igen. Jag försöker få igång min PowerPoint här. Så där kanske. Nej, det är liksom alltid inte perfekt, men det brukar lösa sig. Ja, jag hoppas det. Lite tålamod. Nej, vi kan konstatera att vi har varit 100 deltagare i mötet. Just nu är vi 97. Mm. Några kanske har behövt avvika för någonting annat, men häng med hela vägen fram till lunch. Där har vi den. Så där kanske, syns det? Finns fint, Per. Ja, vad bra. Naturvägledning, det har vi pratat om redan på olika sätt. Vi har inte nämnt ordet naturvägledning så mycket, men det har nämnts genom att vi har pratat om utomhuspedagogik. Vi har pratat om jättefina aktiviteter både på miljöverkstaden i Haninge och pedagogiska verktyg för skolor. Mycket av det här är naturvägledning. Och man kan väl säga att naturvägledning är som ett samlingsbegrepp för mycket av det, av de här sakerna. Om man nu ska definiera naturvägledning så kan man göra så här, att det är kommunikation, information och andra pedagogiska aktiviteter som underlättar för människor att uppleva och utveckla sin känsla för och kunskap om naturen och kulturlandskapet. Och att naturvägledning bidrar till att besöka och utveckla sin egen relation till och hitta egna betydelser i naturen och kulturlandskapet. Och vi är flera stycken här som arbetar på Centrum för naturvägledning som ligger på SLU. Så att vi jobbar mycket med de här frågorna. Och Centrum för naturvägledning finns till för alla de som är aktiva inom naturvägledning i Sverige. Vi stöttar dem på olika sätt och vi försöker ta reda på vad som händer inom forskning bland annat inom det här området, både i Sverige och i andra länder. Naturvägledning hjälper besökare att lära sig om platser eller också om fenomen. Och fenomen skulle kunna vara alla möjliga saker man kan möta ute i naturen och kulturlandskapet, som vatten till exempel, eller saker som har med vatten att göra. Så naturvägledning hjälper besökarna att lära sig om det här. Detta genom att de här besökarna får hjälp av att upptäcka och få kunskap om eller att hitta betydelser i det som de upplever. Så naturvägledning hjälper besökarna att känna att platsen eller fenomenet de kommer i kontakt med är meningsfullt för dem. Och på så sätt så anknyter besökaren till platsen eller till fenomenet och man vill ofta gärna att besökaren ska reflektera kring vissa frågor. Så att de ska börja tänka och det ska börja hända någonting i deras huvud. Och förhoppningsvis så kan man på det sättet också lyckas få besökarna att engagera sig i till exempel bevarandet av en vattenmiljö. Och det kan både vara ett engagemang som sker på plats, men det kan också vara någonting som den här besökaren tar med sig hem. Och kanske i sin konsumtion eller sitt sätt att bete sig på andra platser kan påverka den här miljön som man har varit vid och
får ta del av naturvägledning kring. På så sätt så kan naturvägledning vara ett bra sätt att diskutera större frågor och leda till handling och engagemang. Och som sagt har vi fått sett och hört om flera sådana här bra exempel här nu. Vi brukar dela in naturvägledningen i bemannad och obemannad. Här är några exempel på obemannad. Det är till exempel stiga med skyltar på som berättar om en plats. Det kan vara skyltar i en utställning, det kan vara foldrar, det kan vara saker i mobiltelefoner, det kan vara audioguider. Fördel är att de här är alltid tillgängliga för besökaren och också att de är utbytbara på olika sätt. Man kan till exempel byta då efter årstid eller om det är något speciellt som har hänt på en viss plats. Man kan också ha foldrar som ett komplement till en guide till exempel eller till en större skylt så att man kan läsa ännu mer om ett speciellt ämne. Här är några andra exempel. Det är några utomhusutställningar. Vi har upptäckarplatserna i Abisko nationalpark som är som rör som hjälper en att fokusera på saker som man ser. Man får alltså hjälp att se något specifikt som är nära en eller lite längre bort. Och så har de korta texter som kompletterar. Och sen är det en bild från nationalparksentré i Hammar nationalpark. Och den är ett exempel på hur många av nationalparksentréerna i Sverige funkar. Man har stor skylt med karta, text och bilder. Man har en audioguide som man vevar igång. Då det ofta inte finns el på de här platserna. Och man har en taktil karta över nationalparken. Om vi då ska titta lite på exempel från just vatten så har vi hört om flera jättebra exempel. Men jag vill ändå lyfta fram naturrummen som en bra plats för pedagogik och naturvägledning kring vatten. Det finns 33 sådana runt om i landet. De fungerar ofta som en port till naturen där man kan få veta mer om djur, växter, geologi, kulturhistoria i just det området. Och några exempel på naturvägledning där kring vatten, det är ju såklart akvarier. Ibland kan man till och med klappa och få känna på de här olika vattendjuren, till exempel på Naturum Kosterhavet. På Naturum Öresund så kan man få se hur det ser ut under vattenytan genom att man kan få styra en liten... vatten från olika havsmakar. Naturum Vattenriket har till exempel att de har som en liten åkattraktion som man får... Det får kännas som att man följer med ner under ytan via en ubåt. Men man sitter egentligen kvar inne på naturen hela tiden. Jag ska stänga av bilden här så att det blir lite bättre ljud. Jag ska se om jag kan göra det. Någonstans. Jag hittar inte den funktionen just nu faktiskt. Jag fortsätter här. Och såklart så kan man även... få testa med laboratorium och att utforska på olika sätt vatten på de olika naturrummen. Ett annat spännande naturvägledningsinslag som finns på många platser i landet är snorkelleder och dykled. Där det finns naturvägledning via skyltar under vattnet. Där man då kan få följa en lina och man kan få se hur saker och ting, vad det är för någonting man ser under vattnet. Mycket spännande. Och dykarled då, det är att det är lite djupare än en snorkelled. Bemannad naturvägledning är den andra delen och det är såklart då att det finns en naturvägledare där på plats. En guide till exempel som är där på plats och också bemöter och diskuterar med de här besökarna och det finns många fördelar med det. En stor fördel är att man kan ha direkt kontakt med besökarna och man kan också anpassa innehållet i naturvägledningen utifrån vad besökarna verkar vara intresserade av. Och det sker då en dialog och ett riktigt möte helt enkelt. Och det finns också på Naturum och på andra museer och
publika platser, så har man ofta utannonserade aktiviteter, till exempel guidningar för barnfamiljer. Och då har man, presenterar man ofta detta i olika program. Och det är det som det står programverksamhet här, det är det som menas med det. Du har 4 minuter kvar nu. Jättebra. Och som ett komplement till att finnas till hands vid ett besökscenter kan också naturvägledaren se till att finnas vid olika större arrangemang och evenemang, eller komma till skolor, så att man är där besökarna eller där folk finns, och kan på så sätt berätta om natur, men även kanske locka till själva den här verksamheten, som natur till exempel. Och det är det vi kallar för uppsökande naturvägledning. Vill man läsa mer om naturvägledning så kan man se på www.slu.se/cnv, och det finns gott om nedladdningsbara skrifter där. Och man kan också mejla till cnv@slu.se om man vill ha vårt nyhetsbrev. Ida, skulle du kunna byta till den andra sliden? Tack. Tack. Vi har en hemuppgift som ni jättegärna får göra till imorgon. Och ni har också fått instruktioner i mejlet som ni fick inför den här konferensen. Det vi skulle vilja att ni gör är att ni tar er till ett vattendrag. Det skulle till exempel kunna vara en sjö, en bäck eller bara ett dike. Och sätta er ner en stund. Och har ni inte ens möjlighet att ta er till något vattendrag, till exempel för att det är så uselt väder som det är just idag, här ösregnade, då kan man kanske bara sitta och titta ut genom fönstret och titta på vattnet. Eller så häller man upp ett glas vatten helt enkelt och tittar på det. Det går också bra. Det vi vill att ni skulle göra när ni är här vid vattnet, det är att ni reflekterar kring vilka tankar som du har kring vatten. Fundera kring vad vattnet gör för ditt välbefinnande och för naturen omkring dig. Och har du något bra exempel på en pedagogisk aktivitet kring vattnets påverkan på oss människor och på vår miljö? Gärna i form av naturvägledning som skapar en känsla av engagemang. Fundera på vad var det i den här aktiviteten som var bra och engagerande. Och skriv ner dina tankar från de här frågorna. Och ta med imorgon till gruppdiskussionerna. Ni har alltså fått det här utskickat via e-post också. Men i stort sett, ta er till ett vattendrag, fundera på varför det är viktigt med vattnet, fundera på en pedagogisk aktivitet kring det här och vad i den aktiviteten som var bra och engagerande, och ta med till imorgon. Jag nöjer mig med det. Tack så mycket.